Den stora kängan blir egentligen till SVT och gammelmedia som nu försöker hoppa in i det här och snuska till det här ännu mer. Hej på er, nytt avsnitt. Just när jag spelar in det här så är det väl 2 timmar kvar till Brynäs spelar mot Kalpa i Finland i kvartsfinal. Och de har ju 4 mål att gå på. Det innebär att de kan förlora med 3 och ändå klara sig vidare. Så det tror jag att de kommer fixa. Och Brynäs, det kommer mycket mera Brynäs framöver. Det kan jag lova er. Men jag tänkte prata om den här dokumentären som har varit på SVT. Som heter Hatet. Och den handlar då om några YouTubers och det som kallas för Krippafallet. Jag tänkte gå igenom det. Och det här blir min analys av det. Och det kommer bara bli ett avsnitt. Jag kommer inte försöka mjölka några pengar på det här. Utan det blir bara min personliga analys på det. Men först vill jag koppla ihop det här med det här som titeln heter här då. SVT och gammelmedia. Och då, jag vet inte om ni som följer. Men Peter Wahlbeck var med i ett avsnitt i lördags. Som sin persona Dragan då. Han har varit med förut, Peter Wahlbeck, ganska mycket. Där jag fick en kommentar som var ungefär: han är rasist och antivaxare. Och där kan man ju såklart tycka. Nu känner jag Peter Wahlbeck och han är inte rasist. Den känner honom väldigt väl. Men han var ju då utsatt för en sån här grej när han var nere i Eksjö. Han drog sexistiska och rasistiska skämt, tyckte någon. Och så var han avplockad av scen, som det stod i tidningen. Sen var det en lokal tidning som skrev om det där. Och sen så hängde då SVT och eller Aftonbladet. Jag vet inte vem som hängde på. Varav han har fått lite kämpigt med det där. Så funkar ju gammelmedia. Och då kopplat då till att allt som står i gammelmedia är sanningen. Vilket i det här fallet är inte sanning. Peter Wahlbeck är inte rasist. Och antivaxare, det kan man väl kalla honom. Det var ju, jag vet inte hur många, 1 miljon som inte ville vaccinera sig. Jag själv tog 2 sprutor och svimmade flera gånger efter när jag var ute och sprang och gick i skogen. Så det kan diskuteras. Och det är ju så länge sedan som jag tycker att det kanske man borde inte kalla någon för det. Så, men det sitter kvar. Och det beskyller jag såklart gammelmedia och SVT och TV4 för. De hade ju verkligen kampanjer för det där. Att det var bara så. Och sen hade vi någon socialdemokrat som gick ut och sa att vi ska leta reda på var de bor och de som inte hade vaccinerat sig. Mycket sjukt enligt min utsago. Men vi hoppar över till det här som vi kallar hatet då. Och då är det så här att det finns, ni som har följt det här, ni vet ju såklart, för er som inte har följt det här, kanske bara genom SVT. Och det är där jag vill skildra här idag, att det finns verkligen 2 sidor av det här. Jag har följt Anjo. Jag har följt familjen Lundell. Jag har följt Krippa och Linnea i typ 2 år nu. Så jag är ganska insatt i vad som har hänt. Alltså det som har visats på YouTube. Man kan tycka vad man vill om att lägga ut sånt här på YouTube. Men sen då. Man har hört den här. Jag har ju varit på den ena sidan väldigt tydlig där. Och liksom att. Framförallt vad Anjo har pratat om. Och så här liksom följt honom och. Ja, det här är något som inte riktigt stämmer. Den här Krippa har varit en rättegång nu för penningatvätt och lite sådana saker. Och som sagt, man kan tycka vad man vill om allt det här. Men sen kommer då den här Göran Bodin från SVT. Och återigen kopplat tillbaka det jag sa förut. Här SVT, tror jag, vill åt alla de här människorna som tittar på YouTube. Många unga människor. Då tänker man att man går in i det här fallet och gör de här dokumentärerna och kan då få in de yngre människorna från YouTube till SVT. Det här är min personliga utsago, men där någonstans tror jag det här ligger. Och sen då den här Göran Bodin. Jocke Lundell skrev en bok om hans uppväxt och hans mor. Han hängde ut sin mor ganska duktigt där. Här försöker då den här Göran Bodin koppla ihop det här med alla hans papper från socialen och allting när han växte upp. Och då menar på att det här finns inte det som Jocke Lundell har sagt. Man kan se tydligt att det kanske inte finns den ordagranna kopplingen där mellan vad som hände i hans barndom och det som står i alla de här papperna. Men det är fortfarande ett barns
Det är hans utsago. Det här hände mig när jag var liten. Och man kanske inte kan bara avfärda det som att nej, det har inte hänt för det finns inte i papper. Även om han har sagt det. Nu kom det ut någonting idag att nu har han sagt det här och kom på det här när han var 31 år. Bla bla bla. Men jag är fullständigt övertygad om att det har hänt saker när han växte upp som gör att han har de här minnena och format honom till den han är idag. Men då ska den här på SVT, reportern där eller journalist, vad han nu är. Då ska han då mena på att ingenting av det här hänt och det här är falskt och Jocke ljuger då. Det är lite där den bygger på. Sen när man då hoppar över till andra sidan, den här Krippa och Linnea. Det var där allting började med att Linnea anmälde Krippa för misshandel och Krippa vart häktad. Ja, fine så. Sen så hjälpte då Anjo och Jocke. Hjälpte då Krippa och stod på hans sida. Varav sen Krippa går ut och talar om det här. Hur elak Linnea har varit mot honom. Bla bla bla. Varav några dagar senare så blir de tillsammans. Här börjar det här infekterade som kallas för Krippa-fallet. Sen har de hållit på nu i 2 år och bollar fram och tillbaks. Och har man följt det här så har man varit lite så här ibland. När man tittar på det ibland när man bara, det här är så sjukt. Och om man tar ordet sjukt där, min så här personliga analys av det här är att det är väldigt sjukt allt som har hänt. Och hur man kan lägga ut det på YouTube. Till exempel om jag skulle bli osams med någon kompis eller vad det nu ska vara. Och sen så sitter jag och gör massa videor om den personen och den personen sitter och gör massa videor om mig. Ungefär så kastar man skit på varandra. Och det blir väldigt, väldigt sjukt och det blir liksom, man hänger ut varandra. Men det som har hänt då utav det här, det är ju att där de tar upp i dokumentären, det är ju framförallt då den här Linneas föräldrar och syskon. Jag tror de bor i Malmö, de är i alla fall skåningar här med dokumentären. Där då hennes 14-åriga lillebror har blivit mobbad i skolan och trakasserad och fått massa hot och hat. Det som man kan ta här på, som för mig känns så jäkla skevt i allting det är att den här Krippa och den här Linnea, de lägger skulden på Jocke och Anjo. Här blir det skevt på något sätt. För att allt började med det som Krippa och Linnea gjorde. Det var där allting började. Nu snurrar man till det i dokumentären som att det är alltså Anjo och Jockes fel, verkligen Jockes fel, att hennes bror har blivit utsatt för det här. Man tar det liksom 2 steg längre. Och det är klart, hade Jocke och Anjo lagt ner det här så hade inte det hänt. Men Krippa och Linnea la inte heller ner det. Det har ju varit så infekterat. Så här tycker jag så här, man måste verkligen titta på sin sida här. Vad har jag gjort och vad har de gjort? Alltså sin egen del. Vad är min del i det här? Och där tycker jag att det blev väldigt, väldigt galet. Det var någonting här förra veckan om den här Linneas pappa som skrev till Jocke och nästan hotade honom för att allt var hans fel. Vilket man kan säga då, även om man tittar på dokumentären. Men sanningen är ju den att Krippa och Linnea också var i det här. De hade kunnat stängt av sina mobiler när de blev tillsammans igen och lagt ner det här med YouTube. Då hade inte det här fortsatt. Och likadant från andra hållet då. Och det där blir så jäkla skevt allting. Och snuskigt, liksom, som sagt, man kan titta och lyssna lite grann på det här, men nej, det är inte snyggt. Och sen får man ju tänka på att det är många barn som tittar på det här och går in i det här liksom och ska det vara så här eller ska det inte vara så? Det är klart att det inte ska vara så här. Och man ska ju framförallt inte lägga ut det alltså så på YouTube. Men jag tror att kopplingen är så. Det låter kanske jävligt långsökt och kanske lite så här foliehatt på mig. Men jag tror, som jag sa, SVT vill åt de här. Och har då försökt nu få med dem på det här sättet då. Att de vet hur stort det här fallet är, som kallas för Krippa-fallet då. Jag vet inte, men där någonstans landar jag in i det här. Vad tycker ni? Har ni sett hatet och vad tycker ni? Vilken sida står ni på i sådana fall? Har ni följt dem på YouTube? Kommentera gärna här nere eran syn på det här. Så,
Den stora kängan blir egentligen till SVT och gammelmedia som nu försöker hoppa in i det här och snuska till det här ännu mer. Så att det verkligen ska bli så att man kan gotta sig i det. Ja, jag vet inte. Jag skulle aldrig personligen själv kunna gå så långt i en YouTube alls ska man säga. Men lägga ut det på YouTube och verkligen sprida det här och trissa det som de har gjort. Jag tycker det känns jäkligt skevt. Inte ta ställning, men det känns ändå som oavsett vad Jockes story är och inte, så känns det ändå som att den sidan har ändå försökt vara hyfsat sansad, och Jocke har ju verkligen försökt skrivit flera gånger som har kommit fram i chattar, och han vill egentligen inte ta i det här men har blivit tvungen att försvara sig. Sen är det barn och grejer inblandat i det här också såklart, och Krippa har en dotter och hon har varit inblandad i det här, och det är så sjuka grejer som har hänt. Ja, det var min analys av det hela. Håller ni med mig? Eller är ute och cyklar? Vill SVT åt alla yngre och komma åt dem genom YouTube och så gör den här dokumentären? Ja, ni får titta på den själva om ni inte sett den. Och kolla gärna in då Anjos och Krippas YouTube-sidor också. Där kan man verkligen få del av vad varje sida är någonstans i det här. Ja, det var allt för idag. Nu ska jag kolla på ishockey och sen så kommer det Brynäs-avsnitt här framöver, det kan jag lova. Så får ni ha en fortsatt trevlig vecka. Vi ses snart igen. Hej då!